Tjena kära språkinlärare! I denna lektion får vi följa med Amina och hennes kompis, två vänner från SFI, när de pratar om sina planer för sommarlovet. De delar med sig av sina reseäventyr och drömmar om sol och avkoppling. Lyssna noga på deras samtal och lär dig nya ord och uttryck om resor och fritid. Efteråt kan du gå med i vår telegramkanal, länken finns under videon, och svara på flervalsfrågor om denna lektion för att öva ännu mer. Nu kör vi! Amina, har du några planer för sommaren? Ja, jag tänkte resa till Göteborg. Jag har aldrig varit där förut. Vad roligt! Vad ska du göra där? Jag ska besöka Liseberg. Det är en stor nöjespark. Och jag vill se havet. Det låter fantastiskt. Jag har också tänkt resa. Vart ska du åka? Jag ska åka till min familj i Turkiet. Jag har inte sett dem på länge. Vad kul! Hur länge ska du vara där? Jag ska vara där i en månad. Då hinner du verkligen njuta av sommaren. Ja, det ska bli så skönt. Vad ska du göra i Göteborg? Jag ska vara där i en vecka. Jag har bokat ett hotell nära centrum. Då kan du se mycket av staden. Ja, det hoppas jag. Jag har också tänkt ta en båttur i skärgården. Det låter romantiskt. Haha, ja, lite. Men jag ska åka med några vänner. Då får ni säkert en trevlig resa. Ja, det tror jag också. Har du några andra planer för sommaren? Nej, inte mer än att träffa min familj. Jag vill bara koppla av och njuta av solen. Det låter som en bra plan. Ja, det ska bli så skönt. Jag ser fram emot det. Jag också. Ha en trevlig resa. Tack, du med. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Amina, har du några planer för sommaren? Ja, jag tänkte resa till Göteborg. Jag har aldrig varit där förut. Vad roligt! Vad ska du göra där? Jag ska besöka Liseberg. Det är en stor nöjespark. Och jag vill se havet. Det låter fantastiskt. Jag har också tänkt resa. Vart ska du åka? Jag ska åka till min familj i Turkiet. Jag har inte sett dem på länge. Vad kul! Hur länge ska du vara där? Jag ska vara där i en månad. Då hinner du verkligen njuta av sommaren. Ja, det ska bli så skönt. Vad ska du göra i Göteborg? Jag ska vara där i en vecka. Jag har bokat ett hotell nära centrum. Då kan du se mycket av staden. Ja, det hoppas jag. Jag har också tänkt ta en båttur i skärgården. Det låter romantiskt. Haha, ja, lite. Men jag ska åka med några vänner. Då får ni säkert en trevlig resa. Ja, det tror jag också. Har du några andra planer för sommaren? Nej, inte mer än att träffa min familj. Jag vill bara koppla av och njuta av solen. Det låter som en bra plan. Ja, det ska bli så skönt. Jag ser fram emot det. Jag också. Ha en trevlig resa.
Tack, du med. Hoppas att du har lärt dig mycket av samtalet. Glöm inte att kommentera nya ord som du har lärt dig idag. Gilla och dela om du vill fler samtal på svenska. Okej, fantastiska tittare. Innan ni går vidare, låt mig berätta om något riktigt coolt här på YouTube. Det kallas Super Thanks. Det är ett sätt att visa extra kärlek och stöd till kanalen och det är enkelt att använda. Vill du visa extra kärlek och stöd till oss? Då, tryck på den lilla Super Thanks-knappen precis nedanför videon och stötta oss hur mycket som helst du vill. Det är som att ge oss en high five direkt genom skärmen. Genom att använda Super Thanks hjälper du till att göra det möjligt för oss att skapa ännu bättre innehåll för er alla. Så om du gillar vad du ser och du vill se mer av det, varför inte ge oss ett Super Thanks? Tack så mycket för ert stöd på förhand. Ni är de bästa och jag uppskattar varje liten gest av stöd från er. Innan vi avslutar vill jag påminna er om att glömma inte att gilla den här videon om ni har lärt er något nytt idag. Dela den med era vänner om ni tror att de skulle ha nytta av det här. Och självklart prenumerera på kanalen så att ni inte missar kommande lärorika lektioner. Tack för att ni tittade och vi ses snart igen på vår nästa svenska lektion. Adjö!